Vi befinner oss på Belvegården i Malmö, i västra Malmö. Ett jättefint område, ett av Malmös sista miljonprogramsområden faktiskt. Det är nog det allra sista också, som är byggt med och utmärks av väldigt fina gårdar. Där man också har ett eget centrum och också i anslutning till en väldigt fin park här. Här är ju hus i varierande höjder. Sexvåningar, niovåningar och trevåningshus. Och lägenheter i varierande storlekar. Vi har cirka 925 lägenheter här. Just nu har vi påbörjat bygget av fyra stycken hus. Och det kommer bli 135 lägenheter, miljöcertifierade byggnader. Om man nu pratar om hållbart. Hållbart handlar också om att det ska finnas, att det ska vara hus och fastigheter som upplevs som attraktiva och där man vill bo helt enkelt under lång tid. Det är också en del av hållbarheten. Och här har vi då, vi har lagt husen i ytterkant för att man då ska få de här fina gårdarna, få tillgång till dels en liten egen gård för de som nya fastigheterna, men också tillgång till att de andra stora gårdarna och grönområdet runt omkring. Det är inte bara viktigt att husen ska må bra, även hyresgästerna som bor i våra lägenheter. När vi har stora förändringar på gång, såsom gårdsupprustningen som vi hade för ett par år sedan, så bjöd vi in våra hyresgäster till ett flertal workshops där hyresgästerna fick vara med och ta fram idéer. De ville ha fler klätterställningar, de önskade fler grillplatser, de ville ha fler mötesplatser, de ville ha utegym. De ville ha mer lekplatser för barnen. De ville ha grönskande gårdar och odlingslådor. Utifrån det så jobbade vi med att få fram ritningar och bygga om gårdarna. Vi är en långsiktig fastighetsägare och då behöver man ta ansvar över tid. Och det gör vi också. Ett exempel är ju att vi miljöcertifierar våra nya fastigheter. Men också förstås att vi jobbar väldigt mycket med social hållbarhet. Vi vill att våra hyresgäster ska känna sig trygga, vill att de ska må bra och vill att de ska vilja bo kvar länge.